solen. Jag tar dig igenom det här. Du räcker till så var den du är. Brinn, pengar, brinn. Jag vet att du är värd någonting. Du är hoppet i ett IQ-fritt land. Du är drömmar när jag drömmer ibland. Visst känns det som att kär. Kärleken väntar med Ludvig. Varsågod, Alexander Bard. Ludvig, du har sån potential. Om någon av killarna verkligen skulle kunna bråka med tjejerna i tävlingen så är det du. Du skulle kunna vara den tävlingens rockkung just nu egentligen. Varför väljer du fel låtar? Den här låten blir jättekonstig med dig. För det första, Kents låtar är väldigt, väldigt speciella. De kräver ofta Jockes röst. Det är folkton blandat med syntpop, väldigt speciellt. En sån här låt måste sjunga släpigt för att den ska kunna få någon inlevelse i sig. Och du gör någon slags platt rockversion alltihop. Och helt plötsligt så har Ludvig, som skulle kunna vara en ball rockkung idol, blivit en amatör som står vid en karaoke-maskin. Jag är frustrerad, för jag vet vilket potential du har, men din magiska fredag har inte infunnit sig. Och jag tror det lever farligt när du gör på det här sättet. Ja, Ludvig, jag kommer inte vara så snäll mot dig då heller. Det roliga är att alla passar inte sjunga på svenska. Jag sa det, ibland kan det vara att man passar bättre på engelska och ibland passar man bättre på svenska. Du lägger till någon konstig dialekt. Charlie, du låter det som du är amerikan. Väntar. Jag har alltid varit svårt för R. Jag vet inte vad det är för något. Ja, varför väljer du låt med så många R då? Jag gillar verkligen den här låten. Ja, saken är den att det låter konstigt. Och du sjunger på ett annat sätt, så det låter lite nasalt och så får du en väldigt tunn röst. Jag skulle rösta på engelska i fortsättningen. Nu har Laila och Alexander satt sitt och jag kommer att säga mitt. Det här kändes faktiskt inte äkta. Jag tycker samma sak. Du är i en annan slags rockgenre där du faktiskt regerar. Och du ska hålla dig till den. Kent är Jockes röst och den är han som speciell röst och det är det som gör honom unik. Och på något sätt så blev det här inte på riktigt. Det kändes bara fake. Jag är jätteledsen. Det var jag kände. Tack.